Äntligen är det dags för en ny film tillsammans med MOVE. Och jag ska få hänga med deras senaste stjärna, mäklaren Malin. Det är fokus på Gim och Näs-området. Det kommer bli natur, det kommer bli butiker, en härlig eventlokal och mycket, mycket mer. Men först så ska vi hem till mäklaren Malin. Hon bor några mil utanför Umeå. Det här blir kul. Häng på. Det här är Gimoturen med mäklaren Malin. Malin, vad kul att få träffa dig och komma hem till dig. Jättekul. Det är inte ofta när man inte känner varandra alls att man får direkt bjudas in i någons hem. Nej, det är lite speciellt. Du är ju den nyaste stjärnan på MOVE. Stämmer. Nyexad mäklare. Mm. Vill du berätta lite om dig själv? Jag är född och uppvuxen i Umeå. Flyttade till Stockholm efter studenten. Där jag då träffade min man. Vi bodde där i drygt 10 år. Så fick vi barn, valde att flytta upp till Umeå för lugnet. Ångrade oss och flyttade tillbaka till Stockholm. Och sen tillbaka till Umeå igen även nu. Och här har vi bott i drygt 2 år. Vi är ju hemma hos dig som sagt i Degernäs. Mm. Någon mil utanför Umeå. Vill du berätta lite om ditt hem? Det är ett väldigt lantligt hem. Jättemysig miljö. Det är ett hus som är byggt för 6 år sedan. Med ett stort, stort garage som vi har en sån liten extra spa-del. Du ska få visa oss runt lite. Vad kul att få lära känna den nya mäklaren på MOVE och vara hemma hos henne. Vilken fantastisk miljö med en otroligt härlig utsikt. Men du Malin, nu är vi på första upplevelsen här på Gimo-området. Ja, Sveriges längsta träbro. 230 meter bro i trä. Ja, och jag är uppvuxen i Umeå och har ju sett den här bron, absolut. Men jag har aldrig gått på den. Nej, inte jag heller. Men det knyter ju samman hela området. Det är ju ett stort område vi på något sätt bevakar idag. Vi har liksom Gim och Näs med Karlshem, Karlshöjd. Det finns ju liksom med Sofiehem vi ser här, Ålidhem. Det är ju ett jättestort område. Ja. Men det finns ju en del grejer som är värt att lyfta ändå, tänker jag. Mm. Handelsområde. Ja. Älven, strandpromenaden. Ja, där är mycket fint att gå. Mm. Och jag tänker att vi ska knata ner för den här bron och sen ska vi vidare till dina nästa tips som kommer här lite på området. Mm. Vi traskar ner från den här spännande gamla träbron och vidare mot nästa besöksmål. Det här är då ett av mina tips, returbutiken. Här kan man finna allt från små vaser till stora möbler. Perfekt för en studentstad som Umeå är. Ja, ni vet att jag gillar loppisar och returbutiken är ju faktiskt en av mina favoriter här i Umeå. Du har tagit mig till ett ställe som du också har en liten personlig koppling till, kan man säga. Ja, fabriken här är ju en fest- och eventlokal. Min syster hade sin bröllopsfest här. Supermysigt läge också med älven så här. Ja, otroligt. Och så ändå nära stan. Mm. Finns ju inte jättemycket liksom, större festlokaler i Umeå heller. Nej. Så jag tänker att det här är poppis. Mm, absolut. Och lite mer unik också. Ja, verkligen. Det är otroligt fint det här tegelbyggnaden med de gröna fönstren och att det finns mycket historia här också. Precis. Det är jättehäftigt. Mm. Ja, vi kan ju tyvärr inte gå in idag och kika. Nej. Men de flesta av Umeåborna har säkert varit här på något slags event eller något. Bra tips. Mm. Och så ska vi såklart avsluta med att gå ut i naturen. Ett utflyktsmål som jag länge har velat besöka. Vi är på ditt sista tips. Ja. Ett naturtips kan man väl säga. Mm. Men om vi börjar med att först liksom sammanfatta lite Gimo-området. Mm. Gimo-området har ju väldigt blandat. Du har Ålidhem som har lite mer studentområde. Sofiehem med mycket villor. Och sen har vi ju även Strömpilen med alla butiker som Ica Maxi och gym och sådär. Älven som också går längs med, så har man ju strandpromenad. Och sen nu har vi det här naturreservatet som ligger dolt här i området. Grössjön? Ja. Jag hade aldrig varit här. Nej. Men det är ju fantastiskt fint. Ja. Nu har vi inte riktigt tagit oss ner till vattnet för att det är en bit att gå och jag har loafers. Men det finns, som jag förstod det, så kan man liksom gå runt sjön. Mm. En fågelsjö som man kan gå runt. Några kilometer. Ja, och när vi stod och kollade lite på infotavlan såg jag också att det är lite myrmark och så. Så jag tänker att det kanske finns tillgång till lite bär. Ja.
Det är spännande. Jag har hört att min pappa brukar springa den här rundan runt, för han bor på Ålidhem. Och att, jag förstår ju det nu när jag är här, att det är liksom lite rolig terräng, för att det är lite annan typ av löpning. Nydala runt, då är det liksom ganska platt. Här blir det lite utmaning. Här blir det lite utmaning, absolut. Ja. Mycket berg och sten. Mm. Men vilken rolig dag vi har haft. Jättekul. Välkommen tillbaka till Umeå. Tack så mycket. Och, kul att ni ville komma förbi. Ja, och lycka till som allt som har med mäklaryrket att göra. Tack vi kommer mycket. Ju ses fler gånger. Det är jag säker på. Tack för att du har tittat på Gimo-turen. Och det är ju ett stort område. Det handlar om Karlshöjd, Karlshem, Karlslid, Ålidhem och Sofiahem. Men det finns massor av godbitar att upptäcka. Är du nyfiken på objekt i området? Spana in på www.move.se. Glöm inte att prenumerera på kanalen och följ oss såklart också på Instagram. Vi hörs!